vi utanför Studio 3 där vi ska hälsa på John och Jonna och prata om deras filmproduktion I Am, Am I, Who Am I. Häng med! Välkomna till Studio 3. Vill ni berätta lite om er själva och det här projektet som ni spelar in här i Studio 3? Ja, jag heter Jonna Di och jag är artist och låtskrivare, producent och regissör. Och jag och John Strand som är filmfotograf, vi har jobbat tillsammans med ett audiovisuellt projekt i 12 år tror jag. Mm. I perioder, ja. Ja, inte konstant. Där vi gör musik och film, musikvideos i någon gränsvärld tillsammans i serieformat. Så nu har vi gjort en del i en ny serie. Mm. Och vi har precis, verkligen alldeles nyss, slutat filma för idag. Och är jätteglada faktiskt, för det gick väldigt bra. Verkligen, ja. Det var magiskt bra. Ja. Vad var det som var bäst med att filma här? Ja, jag tycker att det är ett väldigt bra utrymme. Vi letade just efter en lokal som ungefär hade de här måtten, liksom. Vilket var väldigt bra. Samt att det då gick att rigga, för vi har ju försökt att bygga en himmel. Och den hade ju, det krävde ju liksom vissa möjligheter. Och det fanns jättebra. Jag tycker också att det har varit extremt skönt att ha allting på ett ställe. Liksom, vi har ju riggat, bytt om, ätit, gjort allting här. Mm. Och sen så har vi ju den här höga takhöjden som vi behövde. Så det var väldigt svårt för oss att hitta ett ställe som vi kunde göra det här på. Verkligen. Mm. Var kan vi ta del av det här fantastiska projektet? Det här kommer ju då att komma ut som en skiva och som en film. Och så släpps det som en serie, precis som på Netflix, fast på YouTube och min hemsida framförallt. Mm. Där finns det en publik som följt det här projektet ganska länge. Så... Och det här är sjätte serien? Ja, kan man någonting säga. Sånt. Som är runt en timme lång. Ja. Där det kommer en del i veckan. Vad vill ni förmedla? I det här läget så har vi gjort en dansperformance här i Studio 3. Jag och Tove Skatesvold som är koreograf och tillsammans med Emily som är dansare har vi liksom kretsat den här dansen kring moderskapet. Jag är gravid, kan man se här. Och det har varit en jättestor utmaning att göra faktiskt. Så att just den här delen är väldigt rotad i att vara en kvinna som är artist och att våga vara helt naturlig i det och samtidigt fortsätta producera saker och inte liksom gömma sig undan eller låta kroppen få ta plats och det här barnet som faktiskt är med i den här dansen och liksom det har vi jobbat mycket med i koreografin, det har varit väldigt kul. Ja, det låter ju som någonting som är relevant för kvinnor i alla branscher och inte bara inom dans. Nej, man pratar utifrån sitt eget perspektiv, men man hoppas ju att det kan vara någonting som kan vara relevant för fler. Vi är bara glada. Mm. Det här var en jättekul upplevelse. Otroligt snabbt och intensivt, men ja, kul att få vara här.